Ja, vad är det här stött? Jag var det easy. Det finns ju ingen easy. Nästan erotiskt. Wow! Det var en lite wet t-shirt contest i det här. Så ni har gjort ett jävla bra jobb. Skål på er allihop. Skål! Ska man dricka alltihop? Jag tycker du ska ta och stämma dem. Jag klagar på att jag inte fick bli. Du bara ser vad som har det. Och så ett varv till. Jag tänker inte ens samma. Nej, jag är kuppkipp. Ja.
Dansen var hyfsad. Så finns det en kille som heter Peter. Jag känner honom inte så där jätteväl. Men han hade blå byxor. Sån här jacka ungefär så där. Dansa lite stökigt, men han var ganska snygg. Jag känner dig mer och mer. Så jag skulle väldigt gärna vilja dansa lite mer med honom. Annars har kvällen varit lyckad. Rippa pacemaker 4-5. Det kan man inte säga i en kamera. Det blir så mycket chili con carne där. Tack för en jävligt bra. Bästa på 14 år. We are all together. Det är det som är bäst. Vi gjorde alla det går med att gå på.